Tjena allesammans, Noclip här med ännu ett nytt WoW-avsnitt med Trollolol idag, för ovanlighetens skull. Så vi kör igång. Jag sitter här just nu på min jättefina skorpion och jag befinner mig i Cholos arbetsin. Och som ni hör så är min röst lite krasslig, men jag hoppas att det ska gå bra ändå. Så vi sätter igång direkt. Jag har lite quester där. Kick, what, Rhino Mastery och en Dead Saber quest. Det är ju Nessingware-snubbarna som vi håller på med och gör quest åt. Och Nessingware-snubbarna är ju kända för att ha såna här killing quests. Så vi ska döda lite rhinos, vi ska döda lite katter och vi ska skjuta ner ett äpple ifrån någons huvud. Undrar ifall är det här då? Här är det ju typ en gnom som har ett äpple på sitt huvud. Det kanske är här. Vi tar och hoppar av bara. Sådär. Vi ska skjuta ner äpplet som står på hans huvud. Är det bara att fortsätta skjuta eller? Skjut! Ja. Vi fortsätter skjuta. Nice. Jag undrade. Vi sköt ju några gånger innan. Undrar vart de kom. De kanske typ så här sköt. Vi sköt gnomen istället. Kill 60 game animals while you aid Hemet and his companion on their hunting. Och jäklar, vi ska döda 60 stycken djur. Fast också har vi ju 15 på den här och 15 på den. Så det kommer nog bli 60 till slut nu. Jag har gjort klart flera quester. Men vi... vad säger den här? Remember Trollolo, this is no sprint. Bla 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 bla. Okej. Men vi hoppar ut och börjar kötta. Vi ska döda Dread Sabers. Om jag inte är helt ute och cyklar så är Dread Sabers katter. Men vi ska även döda lite rhinos. Så, en klar. Då är bara 14 kvar. Här, dig tar vi. Tag på dig. Har vi någon till? Ja, där är en till katt. Eller, det var en katt här. Fist of Fury på båda, nice. Oj, det var ju en till katt. Eller det var ju två katter. Nice, då tog vi tre djur samtidigt. Sådär, enkelt. Det är inget vi ska loota va? Nej, det var två utav. Det är bara att vi ska döda. Sådär, banka lite mer. Bank, bank. Oh, touch of death. Nice. Jag måste komma ihåg att använda Touch of Death. Det är ofta jag glömmer av det. Dock så har ni en ganska lång cooldown på en och en halv minut, så... Yes. Fist of Fury, stundna söndagen. Sådär. Jag skulle vilja att de spånade lite närmare varandra så att man kunde dra flera samtidigt. Istället för att bara döda en och en. Och så gick de ner sjukt snabbt. Kan ta mount upp. Jag tycker om den här skorpionen. Det är inte så jätteofta jag använder den här. Men jag har börjat gilla den mer och mer. Springer runt med sina klor och bara knips, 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 knips. Ta den här katten samtidigt. Du, katt, kom hit. Och Fist of Fury. Stunna ju bara. Men nu, Rhino, kan du ta och dö eller sådär? Jag hinner inte använda min kil liksom. Innan de är döda. Rising Sun Cake, sådär. Ja, de dör sjukt snabbt. Och vi ska döda...
Hur många sådana här? Vi har bara tagit tre katter. Ja, då har vi ganska många kvar. En till Rhino. Hur många till Rhino ska vi då? Vi ska döda 8 till Rhino. Ja, men gud vad många det här plötsligt lät. Vi har bara kommit halvvägs. En till katt. Undrar varför vi egentligen är ute och döda de här. Det känns ju som att om Nestingbury-snubbarna, om de är så här en safari eller vad, så ska vi ju inte gå ut och döda alla monster. Eller inte monster, men döda alla djuren. Kan vi hitta på lite fler djur? Här, en dikatt. Nice. Kan vi ta en rhino samtidigt? Eller ja, där dog katten. Vad är de för level de här? De är level 75 och jag är level 77. Kanske har med det att göra att jag är två level högre än dem. Och det är därför det går så snabbt att döda dem. Jab, jab, jab. Och så Rising Sun Kick. Och så dog den innan jag hann göra någonting. Lite black. Nähä, den dog också. Gud vad många vi behöver döda. Vi behöver döda 5 till Rhinos och 8 till Dread Sabers. Oh, Touch of Karma, eller Touch of Death. Sådär. Där borta var ännu en till. Så bara, ja, vad gjorde ni i det här dagens avsnitt då? Jo, vi sprang runt och dödade djur hela avsnittet. Nej, men... Oj, jag... Där kom det någon på Flying Mount. Kan vi hitta på några fler djur? Och det är för de som undrar vad som sker utanför WoW så är... fruktansvärt varmt inne på mitt rum och det är jättesoligt. Så det är 1000 grader inne på mitt rum när jag spelar in det här. Ungefär. Vad gör det nu på en förmiddag? Så det är lite svalt i alla fall. Det skulle kunna vara varmare här inne. Kan vi ta på lite fler djur då? Hallå, djuren. Vad är det här för chest? Sturdy treasure chest, ja. Ska vi se vad som finns här inne. Lite pengar. Ett design för jewelcrafting. Och en potion. Kanske inte roligaste grejerna man kunde få, men bättre än ingenting. Oh, en katt. Nice. Du katten, nu kommer du hit. Touch of death, direkt. Så. Oh, en rhino där borta. Kan vi ta, hoppa bort till den. Så. Hade vi tagit den. Och vi ska döda fyra stycken till rhinos. Och vi ska döda 5 till katter. Jag kommer ihåg det finns ju Nestingbury quester i Stranglethorn Vale, och Nestingbury questerna är alltid att så här, man ska döda en massa djur om och om igen, och jag tror att nu för tiden så är de questerna som de här att man bara ska döda 15, men i undrar ifall det var i Vanilla och i Burning Crusade så var de här att man skulle döda 30 stycken. Alltså de i Stranglethorn Vale. Och alltså döda 30 stycken utav varje, alltså raser om man ska säga. Alltså 30 stycken raptorer, 30 stycken katter och 30 stycken utav någonting annat. Pantrar tror jag det är. Och undrar ifall det är tigrar också. Alltså det blev lite mobs i slutändan att döda 30 stycken utav allihopa. Alltså det, nej! Fan. Jag har någon
tendens att så här, när jag ska göra eller dra abilities så spammar jag dem. Och ofta så klickar jag på Flying Serpent Kick, så då bara hoppar jag upp och så hoppar jag ner direkt bara. Det skulle vara nice om man kunde göra någon slags makro för det eller någonting. Att man inte kunde så här spamma den. Du behöver bara döda två stycken utav varje. Här har vi en Rhino. Så har vi en till Rhino här borta. Och så en katt där, nice. Kan vi ta och skjuta dit en Chi-Wave så att den kommer hit. Så, då behöver... Nej, vi behöver en katt till. Kan vi hitta på en till katt här då? Katten! Vart är katten? Där borta. Nice. Boom! Bara stompar ner. Och det har jag också märkt att om man drar en Flying Serpent Kick så här mot en mob till exempel, och sen trycker man på den här igen så att man liksom stompar ner, så gör den ju, då gör den ju damage. Men att den inte gör damage om man bara låter sig så här flyga och sen komma ner i slutet. Så man måste, för att man ska göra den där damagen, så verkar det som att man verkligen måste trycka upp så att man verkligen åker ner i backen. Vi ska lämna in till back. Så här. Och så var det någon mer snubbe här tror jag. Yes, Hemmet Nessingwary. Så hade vi någon mer vi skulle lämna in. Eller var det bara de två? Där borta var det en och där borta var det en. Grimboos, vad kan jag göra åt dig då? Bring one orange, two banana bunches and one papaya. Vi ska alltså ha en banan, två styckna bananklasar, bunches, och en papaya. En papaya coconut. Vart hittar vi på en apelsin någonstans? En banan, Jag tror att vi kör den questen här uppe. Och sen drar vi oss ner ditåt för att göra om. Och sen springer vi tillbaks. Skitbra. Shango track identified. Vad är en Shango då? Dread Saber Master is stalking the prey. Av någon, jag tror att det har antagligen någonting med typ katter att göra. Att vi ska hitta någon slags Shango track. Alltså track är ju spår. Så vi ska antagligen försöka hitta något spår utav någon. Av någon katt eller liknande. Men hur ska vi göra det? Kanske kan ta och läsa i questen. Vad heter den? Den heter Dread Saber Mastery. Ja, det var ju den jag höll på. Buck Cantwell at the Nessingwary base wants you to identify three Shango tracks from the Dread Saber tracks near Bittertide Lake. Hur ser man de tracksen då? Vad är det som glimmar här? Dread Saber track. Oj, jäklar vilken stor liksom avtryck. Okej, vi ska hitta på ett till track. Där borta har jag ett. Nice. Intressant att så här. Man ser att den har tagit ett steg här. Har den tagit ett steg här? Och så tog den ett steg här borta. Du måste ta väldigt stora steg. Och där borta tar han också ett steg. Det måste vara en väldigt stor katt. Eller vad det nu är. These are on Shango's track. Ja, det kunde vara liksom fel. Kan vi ta på ett till då som är riktigt liksom. Om man ser på kartan så verkar det bara vara typ här som det kan vara. Oh, där var det. Nice. Hoppas att det här är riktigt då. Det verkar som att det kan vara fel spår liksom. Men fan. Här borta är till. Nice.
Ska vi se om det här är riktigt? Yes, nice, nice. Då drar vi ner och hämtar den där apelsinen och banana bunchesen. Jag kom på nu att jag har inte kört med ljud i det här avsnittet. Ja, men herregud, vad dum jag är. Så, nu har vi ljud i alla fall. Ja, men gud, nu känner jag mig jättedum att vi inte har kört med ljud. 17. Vad är det här för något? Sturdy wine. What? Ja, jag fick ner en papaya ifrån trädet. Okej. Okay. Undrar vart vi hittar de här oranges och allting sånt. Undrar ifall det kan man hitta det på samma sätt, tror. Vi drar in sån här sturdy wine och så ser vi om det trillar ner någonting. Ja, det där var ju inte vad jag skulle ha. Vi testar att dra en sån här wine till. Så, drog vi den. Ah, nice. Nu kommer det ner bananer. Tackar. Håller på att försöka se om vi kan hitta någon till sån här wine. Kan vi hitta någon? Oh, nej, det där. Det såg nästan ut som en sån. Eller vad är det vi ska... Ja, vi ska ha en orange och en banana till. Kan vi hitta på någon mer sån? Och nu... Jag tror inte min skorpion tycker om att vi håller på att gå i vattnet hela tiden. Kan vi... Oh, här var en till. What the... Och här var en dwarf. Som hade fastnat i trädet. Oh, nice. Fick en orange. Då är det bara en banana till. Vi behöver. Och det verkar som att vi ska ha det här för att han ska göra någon lemonade. Alltså lemonad. Oh, en till banan. Nice, nice. Då är det bara att... Ja, då ska vi bara döda... En jäkla massa djur nu. Men jag tror att det får vara slutet på det här avsnittet. Jag hoppas att ni tyckte avsnittet. Ni får gärna kolla in min kanal för fler WoW-videos och streams. Så ses vi i en kommande WoW-video. Peace out! Noclip.